Hej, Niklas Olin heter jag och jag presenterar idag Roombler. Och vi är ett hotelladministrationsapp för molnet där vi erbjuder mindre och medelstora hotell ett bokningssystem. Och vi försöker lösa ett problem för mindre hotell där idag så sitter de ofta med väldigt gamla lösningar. De här lösningarna är inte portabla, de har ingen integration med de viktiga handelsplatserna man idag säljer rum, som hotels.com och bookings.com. Och man har problem med vissa processer som tar förskottsbetalningar och sådana. Därför har vi byggt en app, Roombler. Och den här appen, den låter dig hålla koll på dina bokningar, dina gäster, när de checkar in, när de checkar ut. Och vi kan på det sättet ge ett verktyg som du som hotellägare kan ta med dig både hemma och på hotellet. Och vi har försökt bygga en sån enkel och smidig app som möjligt så att man med tre enkla steg kan installera den. Man laddar ner den från App Store. Man sätter upp sitt hotell på 5 minuter. Och man får prova den här gratis i 30 dagar. Och är man nöjd, då kan man teckna ett abonnemang som är lite olika dyrt beroende på hur många rum man har. Vi vänder oss mot en målgrupp som är i den engelskspråkiga världen, finns det 250 000 hotell. Och vi försöker adressera 0,5% av de här hotellen som kan ge en 50 miljoners business för oss. Det är det, och vi är idag här på internetdagarna på att försöka attrahera lite schyssta investorer som ska gå in och investera i vår proof of concept-fas som är i år 2 för att sen kunna ha möjligheten att skala ut den här affärsidén över hela världen. Det är Roombler på 3 minuter. Tack ska du ha.